Idag har han åkt då från Kronoby ända vägen hit. Så ge honom er varmaste välkomst. Här kommer Hugo Kjell! Did me said, hope you are okay. Jag känner busy, keep you on my mind. Jag fick att vara med, jag kan säga. I'm really sorry, I want you to know. Nu så har jag då gjort genrepet och det var lite så därför jag hörde min egen röst. Så... Hur gick det? Jag hörde inte min egen röst. Inte nå. Welcome to showbiz! Lite som är. Ja. Det är nog bara att Jakob är alltid så där han pekar upp på att bara peka på sin egen mick och så upp och så pekar han på oss och så. Och ibland, ofta har vi samma monitor och haft också.